Hej allihopa! Nu ser jag att det är 4 sekunder fel på ljudet eller något sånt. Därför funkar inte allt ljud vara med. Så nu ska vi gå in här. Jag är tillbaka på 1,9 pre-release. Och jag ska in på Mars. Room. Vet ni vad? Det är en ny sak i 1,9. Nämligen den här bajonen. Där du kan söka på sådana här ungliga kor. Och vi ska se. Och jag vet nu att det finns faktiskt drycker i Minecraft, men du kan inte blanda dem ännu. Du behöver ett visst program. Ser du? Om man högerklickar på dem så blir de vanligt. Så. Men man behöver ett visst program. Vad heter det programmet? Eller ett sånt program. Det är Inventory Editing Program behöver du. För att du ska kunna tag i dem. Och jag har fortfarande inte skaffat något sånt, så jag är inte säker på om det blir någon sån video. De här sjöarna är också väldigt, väldigt, väldigt djupa. Så kan man ju också göra. För att komma till den här, en sån här bajon, då skriver man sidan Lost, LOST. Men tänk vilka möjligheter man har här. Alla svampar liksom. Såna här kor, vad jag vet, spawnade såna. Eftersom att jag är i creative så får jag ingenting. Jo, det får jag. Förresten. Men man får det inte av alla mushrooms, som det heter. Och ni ser att gräset ser lite annorlunda ut. Och dessutom växer det inga träd. Däremot växer det svampar. Och ja. Vi ska se. Så här ser gräset ut. Sådär. Sen här är vi i en träskbiom sen. Och jag ska se om jag kan få tag på en sån här. Man kan köra dem. Jag vet att man ska kunna få tag på dem. Och jag ska droppa en varje gång. Men lyckades jag inte med det. I vilket fall som helst. Så sidan är lost. Och det finns säkert andra sidor också. Där du kommer till en sån här värld. Och det var det vi skulle kolla på den här gången. Nu ska vi se om jag kan hitta en bra position här. Här ska jag stå. Sådär. Så några bilder här. Jag behöver några bilder. Där borta ser man lite svampar i bakgrunden också. Ja, det var allt för den här gången. Hej då! Vänta lite.